Och vi har dem med 50 meter kvar. Där lämnar bilen fältet. Ett Hannibal Face öppnar bra utifrån 3 Edler 6 Vajana Venit. Som tredje häst ser vi 7 Milles Magnus. Men det är nummer 1 Hannibal Face som har 7 Vajana Venit på utsidan. Dante Collini, Robert Berg, dessa kör om med ledningen in i svängen. Ett Hannibal Face 6 Vajana Venit galopperar dem. Galopp för 6. Ett Hannibal Face, Dante Collini har behållit ledningen. 3 Edler finns som andra häst, som tredje ser vi 7 Milles Magnus, som fjärde 5 Wild Commander, som första häst i andra spår nummer 8 Jet Set River, andra utvändigt för 10 Ekebo Easy, fjärde invändigt där ser vi nummer 2 Sim Medici. 1 Hannibal Face öppnade 500 meter på en 11,2, har ett i tiotalet meter stor ledning när vi strax har 1300 meter kvar till mål. Rygg på ledan 3 Edler, sen följer duon 6, 7 Milles Magnus, 8 Jet Set River. Tredje utvändigt för 11 Hollister Sisu, fjärde utvändigt 6 Vajana Venit. Bold Eagle-sonen Hannibal Face öppnar varvet på en 14,6. Har det rätt varv kvar till mål. Han slänger en blick över höger axeln. Collini ser att Thomas Urber finns som först häst i andra spår tillsammans med sin åtta Jet Set River. Rygg på ledan 3 Edler. Tredje invändigt för 7 Milles Magnus. Andra utvändigt för 10 Ekebo Easy på dennes insida. 5 Wild Commander. Det händer ingenting från kön. Vi har 650 meter kvar till mål. Fortfarande några längdes ledning för franskfödde Hannibal Face. Öppnar 1500 meter på en 14,6. Ett Hannibal Face leder stort när vi gör oss in i den sista svängen. Det känns som det ökar försprånget till de övriga. 3 Edler finns som andra. De försöker från kön vid 11 Hollister Sisu, men de kan ingenting. Och det här är ju någonting vi får titta noga på, damer och herrar. För Hannibal Face leder du med 50 meter med Dante Collini. När hästen svänger in på upploppet är han totalt överlägsen. Luckan har kommit för 7 Milles Magnus som försöker närma sig, men med 100 meter kvar till mål så är det kanske årets mest överlägsna vinnare här vi har sett på betravet. Dante Collini kör, Adrian Collini tränar, Ludvig Collini äger Hannibal Face. Resultat lopp 4. Här vann nummer 1 Hannibal Face och Dante Collini. 2 i mål nummer 7 Milles Magnus, André Eklund, 3 i mål nummer 2 Simmechidi, Peter Untersteiner. 1 7 2.
Ett Hannibal Face är ägd och uppfödd av Ludwig Collini AB i Viberöd. Adrian Collini tränar, Dante Collini körde till seger. Karriärens andra i den femte starten för denna treåriga hängs efter Bold Eagle undan Cashtel of Love som efter Good Tamils Wood.